Hej, man kanske inte ser så mycket nu, men jag ska hem och min 5-års hund som var vår förut är hemma hos oss. Är det sant? Jo. Okej, jag vet inte vad vi ska hem. Ska vi till affären och köpa glass? Hon skriver så här. Hej, nu är jag utanför bilen när jag ska öppna till min livlösa lillebror. Nej, han har faktiskt liv. Livlösa människa. Jag vet, jag är livlös. Vilket tycker du är finast? Den här. Nej, ja, den. Blaze. Och titta den andra. Försvinn. Det ser ut som ögon. Försvinn. Det är kallt här ute. Jag har bara en sån här tröja. De vill inte Även se ditt finhuvud. De vill se min vackra. Vänta. Jag är starkare än dig. Det här är stenblock. Det här är min pappa. Hej! Som är lika galen som alltid. Hej mannen. Och min lillebror som är lika galen som min pappa. Hej, mina livlösa, de 2 livlösa är på väg. Och jag är inne i affären. Tidningar. Godismaskinen. Det är dags att professionella spelare ska spela, okej? Professionell vem? Pappa, jag vill också en 10. Give me 10. Det är orättvist att han bara får. Pappa. Så nu ska vi köra godisautomaten. Nu ska vara min livlösa lillebror köra. Au. Han är 1000 gånger livlösare än min pappa. Au. Han sparkas hårt. Aj, mitt knä. Då kör vi. Akta, jag kan Det fixa ligger det. en där. Jag vet, jag ska ta den. Nej, no. Jag fick den inte. Livlös lillebror som jag sa. Kom igen. Se här. Här är den. No. Alltså jag är usel på det här. Nej. Ja. Men akta. Jag får väl ta... Där. Nej. Jo, ja. Jag fick. Yay. Så ser jag fick den här som ser ut. Så här. Den här fick jag. Nu ska jag bara se vart min... Där är han. Han har köpt glass. Hallå pappa, säg något till YouTube. Han sa inget. Som jag sa, han är livlös. Vadå? Du och Luan är livlösa. Det här är liv. Han har inte liv. Nej. Pappa, visst är du livlös? Men prata då. Säg något till YouTube. Hej! Vad är Ja, det där för kommer- YouTube-grej? Försvinn. Okej, ärligt Luan, sluta. Inte det att han är livlös, han är jobbig också. Och halkar överallt. Kom nu. Han kan inte ens rulla på sina skor. Och nu är vi ute. Det var kallt. Okej, det ser ljusare ut på skärmen än vad det är på riktigt. Luan, kom igen, bete dig.
eftersom att vi båda ville sitta där framme så fick båda göra det. Vi fick dubbelsitta där framme. Som ni ser. Aj! Hej! Nu är vi i hissen. Den här videon vet jag inte om den kommer bli lång eller inte, men det känns som den kommer bli jättelång. Och här är dörren. Här är låst. Nu Och bara en hund är hemma. Aki! Hej, säg hej till YouTube. Han har kissat här nu. Hej Aki. Han kommer kissa. Han har redan kissat. Han kommer markera här. Så, nu är vi hemma. Titta. Aki, inte slicka. Ja, jag vet. Jag gillar det. Köpte du glass? Aki, titta. Okej, Vill inte in den där inne. han lyssnar inte. Aki, sitt. Aki, sitt nu. Sitt. Okej. Tumma upp om du tycker den här YouTube-videon är bra.